Avlastavi potop, sot vi blir lite lättare. Och så går vi runt. Och så går vi direkt över till en hjulning åt vänster. Så, och så går vi upp, plockar upp lite hastighet, går vi över till en looping. Ja, och avlastar vi två topp och då går vi ner och så tar vi en. Efter den hjulningen. Höger! Åh, det är så jävla gött! Det är häftigt när det tystnar och så rattar vi upp planen. Och nästan lägger vi på rygg och går runt det hållet. Joj, lazy! Sånt gör ni inte lazy så här, va? Nej, inte riktigt så här. Det var minus. Oj jävlar, det var häftigt. Fy fan. Da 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 da. Boogie 4 o'clock. Da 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 da. Oj jävlar. Da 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 da. Bombs away. Oh, fy fan, det här är helt sjukt. Ja, du gillar julning. Gå då, gör vi igen. Lodrätt, så, och så upp igen. Så, nu ska få det fina flygplan i nere. Sen kan vi leka lite mer. Lösa delar i cockpiten. Märkte du det? Ja. Vi var inte riktigt förberedda för minus. Då måste man tänka på att du har ingenting. Aja du. Ja. Vi är lite halvolagliga här. Nej, ja, vadå? Jag sitter i baksikt. Jag får inte sitta här. Ja, men du har PPL. Det är bra. Det är DK-skolning.